Hej och välkomna till en video på min kanal. Idag ska jag visa er två stycken bilar. Inte bara två, men jag ska börja med två. Sen ska jag ha några andra till. Här är den första bilen. Så ser den ut. Fin. Visst. Och den här. Jag tycker nästan att den här var bättre faktiskt. Den är jättebra ju. Den ser ju kanon. Den slankar ju så bra. Shit alltså. Okej, nu ska jag visa er för andra. Det är en vanlig bil. Det är en bil, så en lastbil från Dexter McQueen som kan prata. Det är alla vet ju vad McQueen är och alla tittar. Skriv i kommentaren om ni inte vet vad lastbil och McQueen är. Och ni inte vet att de kan prata. Men det kan de. Och det är Franciscos då. Och jäklar. Jäklar dålig. Jäklar. Kan man få plats med den här eller? Kanske. Får se. Kan man verkligen det? Klappar den här? Vi kan ju testa. Shit. Kan jag testa? Nej. Nej, okej. Jag kan få den lite. Saker har jag gjort i en annan video som heter Slangparadis Challenge. Den här. Fast då snurrade jag inte den. Så drar jag ut den så här. Vänta, det kommer. Då drog jag ju ut den så här. Men det ska jag inte göra nu. Vet ni vad jag ska göra nu? Nu ska jag göra en snurra så. Senare. Men om den ligger där då, så är den här också. Jag vet inte vad det här är för skit egentligen. Jag lekar aldrig med sånt här skräp. Men den här är rolig. Slangen här. Den är rolig tycker jag. Men jag vet inte riktigt varför man ska ha sån. Den är jätterolig. Ni tittare, skriv i kommentarerna om ni vill ha, om ni önskar en sån julklapp. Eller på sin födelsedag. Aj. Skit också. Ja, ja. Det var faktiskt hela den här videon. Hej då och glad påsk!